Joakim Lundell i tårar, ångesten efter skönhetsingreppet, ser sinnessjukt ut. Joakim Lundell väljer att tala ut om sitt skönhetsingrepp, efter fansens starka reaktioner. Det var typ att sitta och gråta på toaletten och ha panik, säger han om allt. Joakim och Jonna Lundell driver ett av Sveriges största YouTube-konton familjen Lundell, där de delar med sig av högt och lågt från sin vardag. Jonna har genom åren genomgått en hel del skönhetsoperationer och ingrepp, något hon valt att vara väldigt öppen med sina följare kring. Joakim däremot har snarare lagt pengar på dyra märkeskläder och prylar, tills nu. På sin Instagram väljer YouTuber nu att bekräfta att han nyligen gjort fillers i sina läppar. Joakim Lundell erkänner skönhetsingreppet, därför sa han inget. Detta efter att han fått så mycket frågor i kommentarsfältet att han kände att det var omöjligt att inte adressera. Jag har inga problem att vara ärlig mot er, jag tänker inte hymla med det. Så ja, det har jag gjort, för det är så att jag har haft komplex för mina läppar länge, och med åren så blir läppar mindre, och jag kände att okej, nu ser det ut som två streck bara. Så jag fyllde på lite, säger han i en händelse på sin Instagram, och fortsätter. Jag hade nog inte berättat det här om det inte var så att ni såg det så tydligt, för jag vill inte uppmuntra till skönhetsingrepp. Jag vill inte att ni ska börja få komplex för grejer, läpparna svullnade upp, det här ser ju helt sinnessjukt ut. Under tisdagen släpps ett nytt YouTube-avsnitt där svullnaden ska ha varit som värst, berättar Joakim vidare. Så pass att han vid granskning av klippningen initialt ville stryka den helt. Lundell medger även att han satt gråtandes med panik. Det var väldigt jobbigt i början i och med att det är mycket större i början, och jag kan ju säga det att jag hade väldigt stor panik. Jonna fick lugna mig ganska många gånger när jag bara var i helvete har jag gjort, det här ser ju helt sinnessjukt ut. De här dagarna innan svullnaden lägger sig de är inte roliga liksom. Det var typ att sitta och gråta på toaletten och ha panik, Joakim fortsätter. Då kände jag bara herrjävlar, det här kommer inte bli ett kul att släppa. Men så kände jag att skitsamma. Det var svullet då. Det är inte lika svullet nu. I videon nämner han också att han färgat håret platinablont, något ingen lade märke till kanske med hänsyn av läpparna.